Det här är Skogskyrkogården i södra Stockholm. I det heliga korsets kapell har minnesstunden för Tage Danielsson just börjat. Kapellet är fyllt av anhöriga och vänner. Och också utanför väntar de som kommit hit för att hedra minnet av Tage Danielsson. De som väntar utanför kapellet, de kommer att följa minnesstunden genom dörrarna som står öppna ut mot höstdagen. Ja, just det, sändningen. Just nu kommer Tage Danielssons närmaste anhöriga till det heliga korsets kapell på Skogskyrkogården i Stockholm. Enligt Tage Danielssons önskan så är detta en borgerlig jordfästning. Ingen präst kommer att tala, utan det enda tal som ska hållas, det kommer att framföras av Hans Alfredsson, vän och närmaste arbetskamrat till Tage Danielsson under en lång följd av år. Andra artister som stått Tage Danielsson nära kommer att framföra dikter och musik. Just nu spelar Monica Dominique på orgeln i Heliga Korsets kapell ett stycke av den franske 1800-talskompositören och organisten Léon Boelman, Bön ur gotisk svit. Thank you.
Så ska vi få höra ett verk av ännu en fransk 1800-tals kompositör. Det är César Francs Parnis Angelicus. Enzo Florimo ska sjunga. Monica Dominic spelar orgel. För kistan en bukett ifrån Tage Danielssons förlag där han gav ut samtliga sina böcker under åren. Panis Angelicus, i panis hominum, da psalm 21.
Jan Allan på trumpet och Gunnar Svensson vid pianot. Den irländska folkvisan My Wild English, My Wild Irish. Trodde min broder rätt, är döden ett bekymmer, vilken lik ängslan nog tör äga övergång. Morgonen bräcker lätt så snart det skymmer. Bäst som vårt solsken dog, det sken vid fågelsång. Just som jag kved, jag dör, drömmande jag mig rör, svävande fram på ängar, strängar i vindstråk jag hör. Liknar ej faran då, trots skrämsels vita lakan, mildaste skymningsblund i juninattens gång. Väl råder natt, men så som sker vid sommarvakan, bida en ringa stund och morgon slår sin sång. Svimning på huvudgärd, väckning till luftig färd, lågande längtan bara, klara och strålande värld. Trodde min broder rätt, är ständig sanningsglöden, varar min ömma dröm, en evig fjäril lik. Stormig på många sätt, men god är mörka döden. Liknar en kolsvart ström som för till grönskad vik. Just som mitt hjärtas slag domnat, förnimmer jag friskhets och lyckas bölja, skölja i rådnande dag. Lena Nyman läste Som sker vid sommarvakan av Birger Sjöberg.
Nu ska vi få höra två sångs av Carl Jonas Loe Almqvist. Elisabeth Eriksson med två sångs av Carl Jonas Loe Almqvist. Gösta Ekman ska nu läsa två strofer ur Det omöjliga av Göran Sonnevi. Vilka människor har ljus inifrån ansiktet som kan utplåna den växande skuggan? Kring ljuset fladdrar vingarnas skuggor. Utan ljuset skulle det inte finnas, utan bara mörker, ett moln av vingar av mörker. Ljuset finns hos de människor som i sig själva har den makt som har makt att motstå all makt. Ljuset tänds, slocknar, tänds. Jag ser det hos så många människor jag möter. Det kan släckas hos nästan alla. Tommy Körberg ska nu sjunga Du måste tro på våren av Michel Legrand. Carl-Axel Dominic spelar flöjt och Monica Dominic orgel. When lonely feelings chill the meadows of your mind, just think if winter comes, can spring be far behind? Beneath the deepest snows,
the secret of a rose is merely that it knows you must believe in spring. Just as a tree is sure its leaves will reappear, it knows its emptiness is just a time of year. The frozen mountain dreams of April's melting streams, how crystal clear it seems, you must believe in spring. You must believe in love and trust it's on its way. Just as the sleeping rose awaits the kiss of May, so in a world of snow, of things that come and go, where what you think you know, you can't be certain of, you must believe in spring and love. and trust it's on its way. Just as the sleeping rose awaits the kiss of May, so in a world of snow, of things that come and go, where what you think you know, you can't be certain of, you must believe in spring and love. Längtans blomma heter nästa melodi som vi ska höra. Den är av Franz Schubert. Texten har skrivits av Hans Alfredsson och Tage Danielsson. En av de många, många texter som de båda skrev tillsammans under mer än 30 års samarbete. Och fina kören består också den av vänner och arbetskamrater till Tage Danielsson. Som jag
Lyckan är kort som ett vinglas hastigt tömt. Blomman är minst när du har den i handen. Men större är drömmen om blomman som du drömt. Större är också blommans minne som du gömt. Lång i din längtan, före och efter. Lyckan är alltid kort. Skönt är att längta, skönt är att minnas. Längtans blomma som är störst långt bort. Och nu en dikt av Gunnar Ekelöf. Det är Sven Lindberg som ska läsa Koda ur Köp den blindes sång. Allt har sin tid, så även detta mörker och dessa katakomber. Slutligen behöver livet dem som vill en mening. Vad vore händelsernas vävnad utan den röda tråden, Ariadne-tråden, försvunnen då och då, men alltid invävd. I dessa dödens tider står ändå något fast, att den alena som tjänar livets sak skall överleva. Seklernas sand i alltets timglas, stjärnorna. Smyckad står den stora föderskan natt. Hon som bär dig, ett frö i sitt innersta alstrande mörker, dig, som själv är av cellers världsallt, sammansatt av blod i strömmande vintergator, av dunkla känslonebulosor. Vad rör dig det färdigas vänner? Allt är halvvägs hunnet. En gud har fötts, en gud skall återfödas, och tusen gudar, och 10 000, ej av nåd, men av fullbordad tid, och blott för att hinna halvvägs in i det nästa. Intet är färdigt, intet är evigt. Intet är kallt och intet är dött. Men varje jordisk natt är hemligt en julnatt. Och så ur Tage Danielssons och Lars Johan Werles opera Animalen, Ludmillas bekännelse. Marie-Louise Hasselgren sjunger. Snart till glädje vill jag gå mot dagen som gryr. Lugn och sann och snart till glädje vill jag trotsa mörkret som styr.
Ludvigas bekänner. Orfeus, den här minnesstunden för Tage Danielsson. Först ska vi få höra Glädjens blomster i ett arrangemang av Hugo Alvén. Thank you.
Orfe Drängar under ledning av Erik Eriksson med Gustaf Frödings Kung Lilje Konvalja Dungen, tonsatt av David Vikander. Här är nu minnesstunden för Tage Danielsson strax slut. De närmast anhöriga ska ta farväl vid kistan. Och nu ska vi lämna det heliga korsets kapell på Skogskyrkogården. Anhöriga, vänner och arbetskamrater tar farväl ett sista avsked av Tage Danielsson framme vid kistan. Minnesstunden har varit fylld av de känslor av smärta, sorg och tomhet som Tage Danielssons död har framkallat också hos alla de som inte personligen kände honom. Men minnesorden och sången har också mitt i vemodet gett uttryck för den tacksamhet som vi känner mot Tage Danielsson för allt han betytt för oss och kommer att fortsätta att betyda. Farväl Tage Danielsson och tack!